nu för ronden utan tvekan, där det handlar om att helt utan att tveka följa uppmaningen på skärmen. Och Länsstyrelsen i Västra Götaland vill plantera ut utländsk varg. Naturvårdsverket letar nu efter en lämplig plats och lokalbor de rasar. Men vad säger ni? Varg eller inte, och i så fall var? Jag tycker det här är lite kusligt. Lite obehagligt med vargar och sådana grejer, vet du. Varför det? Han var i skogen ända. Jag är lite rädd för det. Lite obehagligt. Du är rädd för varg? Ja, det är lite kusligt alltså. Ja, okej, vi lämnar den här. Henrik Dossin, vad säger du om den här frågan då? Ja, det är svårt att vara arg på implanterad varg. Ja, okej. Okay, och vi vänder oss till... Om det dög som svar så är jag klar. Ja, bra. Vad härligt. Olle Sarri, ja. Vad tycker du om det här egentligen? In med... Här, vi bjussar på... Du skulle kunna tänka dig att plantera ut varg i din, där du bor själv? Snälla någon, jag bor ju i en etta, det är väl lugnt. In med både alfahanna och alfahanna. Du ska röra dig med Henrik, håller du med om det här? Det är en väldigt liberal syn, när det är överlag för partiet, tror jag. Ja, jag blir förbannad. Det där är inget jävla roligt att höra. Liksom. Hålla på att slänga in en jävla massa vargar i en etta, men det vore ju ganska kul att se. Varg hemma hos Sarri, då blir nog vargen darrig. David, vad blir det? Jag tycker nog att allting är lite obehagligt. Sitta kolla på den här Gollumas assistent och sådana grejer. När man tittar på er, man vet inte vad som är upp eller ner. Nej, men jag blir förbannad när jag hör det här. Det är inget roligt. Vi ska inte ha en massa varg springande någonstans, va? Då tycker jag att istället, då är det mycket bättre att man tar med sig Skansen och sätter Skansen i Västra Götaland istället. Vad fan det nu ska där och göra? Olle, kan man verkligen flytta Skansen hur som helst? Ja, men alltså om Henrik säger det, då kan man väl det. Alltså, om staten bara skjutsar dit oss, bjuder på entré, vi säger kitos. Du sitter jävla finne och håller på att larva sig. Vad fan har ni i finnen? Ni har väl inga vargar? Ni har väl bara så här små glada uppstoppade vargar som ni liksom placerar ut i skogen, och så tittar ni på dem och så säger ni hej! Men vad fan är det för någonting? Vi vill ju ha riktiga vargar. Du verkar vara upprörd på Finland. Vad säger du om det? Finland är ett vackert land där man kan gå hand i hand ner till lilla kiosken och köpa hela korsk. Ja, det är bra. Jag tror vi har fått ut allting. Innan vi slutar för idag ska vi som vanligt kika på vad de har hittat på i riksdagen. För som vanligt så, vi vanliga människor, vi undrar ju vad de egentligen pratar om där i riksdagen i veckorna. Ja, det ska vi få svaret på nu. Man satsar på det som regeringen redan satsar på. Verkliga satsningar. Vi har satsat på nya satsningar, kunskapssatsningar. Och vi satsar på stora satsningar som alla de här satsningarna. Vi satsar på byggsatsning, satsningar. Kraftig satsning på falukorv. Stora satsningar inom falukorv. Ja, det var ganska roligt kanske. Ja, det var det hela. Går du in på tv4.se och rösta på ditt favoritparti, så ses vi nästa torsdag. Puss och kram. Ha det bra, hej!